Hej, då var det dags att titta på nervsystemet igen och det här är del 2 av nervsystemet. Vi ska börja med att titta på hjärnans olika delar och det är ju så att hjärnan består av många olika delar som har lite olika funktioner. De tre största delarna som hjärnan består av, det är dels det som kallas för storhjärnan, då som är den största delen av vår hjärna. Sen har vi också det som kallas för lillhjärnan som sitter lite längre bak i hjärnan. Och så har vi det som kallas för hjärnstammen som då består dels av den förlängda märgen men även av det som kallas för hypotalamus och hypofysen. Om du tittar på den här bilden så kan du se att utanför vår hjärna så finns det något som kallas för hjärnhinnor. Vi har tre stycken hjärnhinnor och de är till för att skydda hjärnan. Utanför hjärnan så finns det också vätska och den här vätskan är till för att dämpa stötar och på så sätt skydda vår hjärna. Och utanför den här vätskan så har vi det som kallas för skallben eller kranium. Och det består ju av ett skelettben som då är till för att skydda vår hjärna. Storhjärnan, det är ju den största delen av vår hjärna. Och den är uppdelad i två stycken halvor. Och de här två halvorna de sammanfogas av något som kallas för hjärnbalken. Och om man tittar på storhjärnan så består den dels av något som kallas för grå bark. Och det är den yttre delen av storhjärnan. Och man kan också se att storhjärnan på den här bilden här, att den är väldigt, väldigt veckad. Den här grå barken, den består framförallt av nervcellskropparna, det vill säga nervcellskropparna tillsammans med deras dendriter då. Den vita substansen som är bygger upp kan man säga den inre delen av storhjärnan, den består framförallt av alla de här nervcellernas axoner. Och de här axonerna de är ju omgivna av såna här myelinhöljen. Och myelinhöljen är ju uppbyggda av fett. Och det är väl det då som ger den här vita färgen på den här vita substansen. I storhjärnans bark så finns det olika centra som tar emot och tolkar signaler från våra sinnesorgan och våra sinnesceller. Till exempel så finns centret för vår syn i nackloben långt bak i hjärnan. Medan centra för till exempel hörsel då finns på sidan av hjärnan i tinningloben. Och det är alltså storhjärnan då som tar emot information från våra sinnesorgan. Och det är där då vi blir medvetna om vad vi hör till exempel och vad vi ser. Det är också så att om man till exempel skadar nacken eller nackloben så kan man då också skada synen. Även om ögonen fungerar helt perfekt och helt friska så kan man då bli blind om man får en skada i nackloben. I vår storhjärna så finns det också centra för våra motoriska nervbanor, det vill säga de som styr våra viljestyrda muskelrörelser. De här centrarna de finns framför det som kallas för centralfåran. Centralfåran det kan man säga det är en djup fåra eller ett djupt veck som löper tvärs över hjärnan och det är det som är markerat med rött i bilden. De här motoriska centrarna, de har nervbanor som korsas i förlängda märgen. Och det innebär då att den högra delen av vår hjärnhalva styr våra muskelrörelser som är på vår vänstra kroppshalva. Och tvärtom, vår vänstra hjärnhalva styr muskelrörelserna på vår högra kroppshalva. Och det här är något man kan använda sig av för att kolla om någon har till exempel drabbats av stroke. Då kan man be personen att le till exempel och skulle det vara så att den ena sidan av munnen hänger ner, det vill säga att man bara kan le med den ena sidan, så kan man då misstänka att man kanske har fått en hjärnskada då i den motsatta hjärnhalvan. Lillhjärnan är ju då också en del av vår hjärna och det är den som sitter långt bak närmast nacken. Den brukar också kallas för livets träd eftersom om man tittar på den i genomskärning så ser det ut som ett träd med en massa grenar. Lillhjärnan, den finjusterar våra muskelrörelser. Man kan säga att den ser till att vi får mjuka rörelser när vi rör oss så att vi inte rör oss som någon robot. Nästa del som vi ska titta på det är hjärnstammen och till hjärnstammen så hör bland annat förlängda märgen, hjärnbryggan och mitthjärnan. Hjärnstammen reglerar många sådana här autonoma funktioner i vår kropp. Med autonoma så menar man sådana som sker automatiskt, det vill säga utan inblandning av vår vilja, det vill säga sådana vi inte kan styra med viljan. Många av de här funktionerna som hjärnstammen reglerar är sådana här livsviktiga funktioner. Till exempel så styr hjärnstammen vår andning, vårt blodtryck, hjärtats slag och så vidare.
Och hjärnstammen ligger därför också väldigt väl skyddad inuti hjärnan, just för att den styr sådana här livsviktiga funktioner. Det är också så att hjärnstammen förbinder vår storhjärna och vår lillhjärna med vår ryggmärg. Vi sa nyss att hjärnstammen styr autonoma funktioner i kroppen. Och de här autonoma funktionerna, de ingår i det autonoma nervsystemet. Och till det autonoma nervsystemet så räknar man alla de här motoriska nerverna som finns i vår kropp, som skickar signaler ut från det centrala nervsystemet. Och den här delen av nervsystemet, den styrs inte av viljan, utan den sker automatiskt. Bland annat så styr de här motoriska nerverna glatta muskler i vår kropp, till exempel glatta muskler som omger vår matspjälkningskanal. Och även så styrs hjärtmuskulaturen av det här nervsystemet. Och hjärtmuskulaturen kan man ju inte påverka med viljan heller. Även levern, magsäcken, spottkörtlarna och så vidare styrs av det här autonoma nervsystemet. Motsatsen till det autonoma nervsystemet är det somatiska nervsystemet. Och här då räknar man med alla motoriska nerver som styrs av viljan. Och det är alla de nerver som styr våra skelettmuskler i vår kropp. Det här autonoma nervsystemet som man inte kan styra med vilja, det delas in i två stycken delar. Dels det sympatiska nervsystemet, och det sympatiska nervsystemet kan man säga det gör kroppen redo för fysisk aktivitet. Man brukar kalla det för fly- eller fäktasystemet eller fight or flight-systemet. Det som händer när det här sympatiska nervsystemet aktiveras det är att pulsen ökar, luftrören utvidgas till exempel, och anledningen till att pulsen ökar det är ju att man ska få ut mer blod till musklerna och mer syre till musklerna. Anledningen till att luftrören utvidgas det är också för att det ska komma in mer syre och att det ska kunna då komma mer syre till musklerna. Två stycken hormoner eller signalämnen frigörs, det är adrenalin och noradrenalin. Och man kan också se att pupillerna utvidgar sig, och även så sker det en höjning av blodsockernivån för att få så mycket glukos till muskelcellerna som möjligt. Det är också så att mag- och tarmkanalen inaktiveras, det vill säga den sätts lite på sparlåga. Här ska man då fokusera på att få ut så mycket syre till musklerna, och då är matspjälkningen inte prioriterat i det här läget. Motsatsen till det sympatiska nervsystemet är det parasympatiska nervsystemet, och det är också en del av det autonoma nervsystemet. Det här nervsystemet, eller den här delen, den är aktiv när vi inte utsätts för några påfrestningar. Man brukar också kalla det för rest or digest systemet. Det har en lugnande effekt. I det här systemet så kommer pulsen att sänkas, man kommer få en låg puls. Och istället så kommer då mag- och tarmkanalen aktiveras. Matspjälkningen i det här fallet prioriteras. Och det här kan man säga är kroppens vilosystem. Och oftast är det ju så att i vår kropp så samverkar de här två systemen.